Ja, hej allihopa och hjärtligt välkomna till Saco DM:s föredrag på Tekniska museet i Stockholm. Varmt välkomna alla ni som är här. Det är roligt att se att det är så många. Och också varmt välkomna alla ni på Facebook och YouTube där ni ju kan följa detta live eller gå in senare och titta via Sacos hemsida på länkar till det här och våra andra föredrag i vår föredragsserie på Tekniska museet. Ett samarbete som vi har haft i många år och som fungerar väldigt, väldigt bra. Vi har också nöjet att få det här sänt via Cool TV. Tack för all hjälp därifrån. Ikväll hälsar vi Martin Antvik. Varmt välkommen. Martin är ju för många en känd figur. Han sysslar med affärsflyg i Göteborg. Han är kontrollant och flyglärare med mera. Och vad vi ska få höra ikväll är kanske inte så mycket varför vi har affärsflyg, för det förstår kanske de flesta att i vårt avlånga land så det är det praktiska sättet att ta sig fram för businessmen. Ska man från Skövde till Visby så är det inte så många andra alternativ. Eller på andra leden också för den delen. Men vad är egentligen affärsflyg? Det ska vi få höra mer om. En gång varmt välkommen. Efteråt blir lite frågor och får se vad det här tar vägen. Lycka till! Precis, tack så mycket. Ja, hjärtligt välkomna hit ikväll och tack för den utmärkta inledningen. Jag kommer att prata om affärsflyg ikväll. Först några korta ord om mig själv. Martin Antvik heter jag. Jag började flyga egentligen på mitten på 90-talet. Så om 2 år är det 30 år. Uppvuxen i Bromma. Började som instruktör i början på 2000-talet och jag har nu kommit upp i princip i den åldern att det här med internet är ju väldigt, väldigt självklart. Va? Men vi gjorde faktiskt där i början på 2000 den första ATPL-kursen på distans faktiskt, va? Som eleverna kunde sitta hemma. Och det är ju någonting som vi idag tycker är mer eller mindre självklart, att man kan sitta hemma och plugga vad man nu kan göra hemma. Va? Men då var det väldigt, väldigt fancy. Sen har jag varit då olika svängar inom flygskolebranschen, utbildat på olika saker, haft olika befattningar, också varit en sväng och flugit turboprop ner i Europa. Och nu är jag i Göteborg på EFS och flyger Citation och är även på Svensk pilotutbildning i Göteborg. Så, vad ska vi prata om idag då? Jo, det är följande. Först har vi en titt på vad det är affärsflyg. Sen ska vi titta lite grann på nyttan med det. Då kommer vi egentligen att titta på vad har vi här. Vi fick en liten intro innan, men vi kan se liksom vad 17 är och så går vi in lite på det. Sen ska vi titta lite extra på infrastrukturen också. För att visst, våra flygplan är all ära. För de som är lite flygnördar så är det ju jättekul med flygplan. Och det finns väldigt många olika sorters flygplan som är väldigt roliga. Men det här med flygplats är ju enormt viktigt. För det är ju där nyttan med flyget verkligen kommer in. Sen tar vi och tittar på några flygplan som används i den här typen av verksamhet. Och sen tänkte jag runda av med att ta ett sedvanligt uppdrag, ett exempel. Inget uppdrag är ju andra likt, brukar alltid heta. Men ja, vi tar i alla fall ett uppdrag och så tittar vi på det. Så vad är då affärsflyg? Ja, standardbilden vi kanske har det är att det kommer någon form av affärsjet stående på en platta och så flyger man en direktör från A till B. Va? Det är ju ganska logiskt. Va? Det är väl det som man ser i tv kanske. Men om vi tittar på de här bilderna så, titta där, måste jag trycka en gång till. Voilà! Och så dök det upp ett par mindre flygplan. För lika väl som om vi tar 2 bilar på Sveavägen så vet vi ju inte vad för uppdrag eller vad för ändamål de har som sitter i den bilen. Så det är samma sak med de här flygplanen. Det kan ju mycket väl vara en företagare som är på väg till ett möte som antingen hyr eller som har en egen liten flygmaskin på det här sättet och tar sig fram med. Fördelen med en sån här liten flygmaskin det är ju faktiskt att man inte behöver ha en fullt så stor flygplats. Så även om den här lilla flygmaskinen är något långsammare än en större flygmaskin, så tack vare att den kommer till en mindre flygplats så kanske man sparar restid i alla fall i slutändan. Vilket kan vara en enorm fördel i de här sammanhangen.
Vad kan vi mer titta på? Ja, vi kan titta på ett exempel till. Vad har vi här? Ja, nu skulle vän av ordning kunna tro att den här bilden är lite gammal. För det är en SAS-kärra och det är en Boeing. Men det är ju självklart så att man kan ju göra affärsflyg även om man åker med SAS. Va? Det är ju inte så konstigt att man åker från A till B en sån kärra. Så affärsflyg kan se ganska mycket olika ut. Sen kan vi fylla på. Om vi nu går över till jet-segmentet, så om vi tittar ner här på den närmsta lilla maskinen där, en Eclipse. Det är ju vad man kallar för entry-level jet. Det är ju en av de allra minsta kärrorna som har jetmotor. Och sen i bakgrunden på den här bilden, jag vet inte hur bra det syns, va? Men där har vi i alla fall en Cessna Caravan. Just den här maskinen kan vi diskutera om vi kallar det för just affärsflyg, men den här maskinen är nog utrustad för att göra lite speciella uppdrag, kanske någon form av geologisk eller fotoflyg eller något i den stilen. Så det är också någonting man kan använda de här flygplanen till. Sen här, nu börjar vi komma upp. Med en sån här maskin kan man troligtvis åka en bit längre. Så här kanske där standardbilden är. Och sist, men inte minst, har vi en ruta att fylla. Och då har vi en King här. Här ser vi en King här som troligtvis är på Eskilstuna. Jag ska inte svara på det, men här har vi en King här i alla fall som utför ambulansflyg. Och om vi nu pratar lite grann vad de här flygmaskinerna används om, så är ett väldigt viktigt användningsområde som man kan använda dem för. Det är just transporter av sjuka. Och då finns det ju vissa till exempel affärsjet, de är ju inredda med en ren ambulansinredning. Vi har till exempel svensk, vi har KSA till exempel med sina PC24, där man har den helt inredd för att kunna transportera ett läkarteam eller patienter på bår, alltså inneliggande med vård. Och sen kan man ha vanliga sådana här flygplan, kan också användas för att transportera ett läkarteam. Säg att vi ska göra en transplantation. Då måste ett läkarteam åka till ett sjukhus där man kanske ska operera ut ett organ. Va? Då kan man använda sig av egentligen vilket flygplan som helst. Men vad vill man ha åt då? Jo, det är flexibiliteten. Att man vill kunna åka när man vill och man måste åka snabbt. För om vi tar en operation där man har opererat ut ett hjärta eller en lunga eller motsvarande, då har man en viss tidsfönster innan det här organet måste opereras in igen. Och då funkar det ju inte att sitta i köer och vänta på check-in och hela den där balletten. Då blir det inget bra. Och där fyller ju det här segmentet med trafik på beställning ett väldigt viktigt segment. Sen kommer vi in på en till bild här. Och det är ju faktiskt charter. Den här flygmaskinen ser ju lite ledsen ut. Va? Det känns som det är vinter. Men de kommer nog att få en rejäl avvisning. Va? Och det här är ju en liten 30-stolars maskin som ju troligtvis går i normal trafik vissa delar, men man kan ju också chartra en sån här. Och just i det här caset så var det faktiskt ett större svenskt företag som hade bjudit in, jag tror det var försäljare, så att de behövde få in på en samling. Va? Och då blir det ju väldigt effektivt att fylla den här maskinen till sista stolen. Flyga in dem, göra det de ska och sen flyga tillbaka. Så affärsflyg kan se ut på ganska många olika sätt. Varför ska vi då ha affärsflyg? Ja, det känner de flesta av oss till. Vi har pratat om det. Vi vill spara tid. Va? Tar det en timme på marken på själva flygplatsen eller tre kvart? För de som är upptagna, då bränner vi ju tid helt i onödan. Så att är man i den här affärsjet-svängen, då är ju fören att då kan ju kunden komma ut till flygplatsen ungefär en kvart före avgång och sen är man på rull. Va? Så om vi jämför standardflödena på en flygplats där man har ganska många stationer innan man väl är på rull, va? Då är man ju faktiskt en bra bit på väg mot destinationen redan från början om man använder sig av det här sättet att resa.
Sen är det väl framförallt flexibiliteten. Om vi tänker oss avgångstider och så vidare. Tittar vi på Sverige till exempel, som exempel, så har vi inte så många flygplatser att gå på. Men framförallt så har vi inte så många flighter per dag. Så vill man åka för att det ska passa i schemat, ja, då underlättar det betydligt. Och framförallt så kanske det funkar om man har lite udda behov. Alltså alla av oss kan ju inte bo i Stockholm eller i Göteborg. Så säg att man håller till i Jönköping eller i Borlänge eller något annat ställe. Ja, då blir det ju en helt annan deal om man kan åka direkt, va, istället för att skapa byten. Byten kostar ju ofantligt mycket tid. Så det är väl det. Sen är det ju också faktiskt, jag har skrivit det, fler tillgängliga flygplatser. Ja, vad kan det bero på att vi har fler tillgängliga flygplatser? Ja, vi har ju ett försvarligt antal flygplatser i Sverige. Och här har jag gjort två bilder. Den högra bilden, den är lite lätt plottrig. Men om vi tar den vänstra först, så är det rödmarkerat så gott som alla svenska instrumentflygplatser. Inte alla av de här röda flygplatserna har linjetrafik. Men vi ser att det finns, men vi ser att stora områden i Sverige är ganska glest bemannade. Och kom ihåg att vissa av de här röda prickarna, eller röda flygplanen, de har ju kanske bara en enstaka eller två avgångar per dag. Och där ligger ju vinsten i om man nu behöver åka. Oavsett om man åker i en lite mindre DA40 eller PA28 eller något annat, eller om man åker en affärsjet, så kan man ju utnyttja den här infrastrukturen som i princip bara står och väntar på att bli använd. Så det är ju en väldig fördel. Tittar vi på den högra bilden här, så där har man skrivit in i princip alla Sveriges mindre flygplatser. Och jag ser här på projektorn att upplösningen är lite knapp, men vi ser att det är ett myller av flygplatser. Och här kan man ju faktiskt få nytta av sin lite mindre flygmaskin. Alltså på den här högra bilden där ser man att man kanske kan faktiskt skrapa lite på sina restider, om man verkligen ser till att komma ner på det flygfält man vill komma ner på. Jag har dragit upp några exempel här som jag tycker är väl värda att nämna vad det gäller infrastrukturens betydelse för industrin i Sverige. Och tittar vi just på Arvidsjaur, så har vi en omfattande biltestindustri i den delen av landet. Och där var ju kommunen väldigt framsynt, va? Alltså där fanns ju en flygplats som man gjorde även tillsammans med militären. Det var en 2-kilometersbana till att börja med. Allt eftersom tiden gick så insåg man att här var ju behov av att få mera transporter. Så där har man ju stegvis byggt ut flygplatsen. Man har gjort banan längre och man har gjort flygplatsen större även vad det gäller terminalen. Så att uppe där, mitt i Norrlands inland, står det ofta ungefär så här års, faktiskt vid den tidpunkten vi är nu. Så flera dagar i veckan kommer ett försvarligt antal stora Airbus och Boeing fullastade med biltestare. Som ju bidrar till industrin här. Det är, till stor del är det ju tyska företag. Och det där är ju en industri som ju, hade inte Arvidsjaur haft den här flygplatsen, då hade de här företagen troligtvis valt ett annat ställe att etablera sig på. Det är min bestämda uppfattning. Man kan se motsvarande på finska sidan. Där finns också ett biltestarkluster. Fast på andra sidan Bottenviken. Sen har vi Pajala som har sin flygplats samman med gruvindustrin. Ja, det sista tillskottet till flygplatser i Sverige, Sälen, Swedish Mountain Airport, som dessutom är gjord med påtagligt mycket modern teknik. Man har till och med remote tower. Och där är ju snarare så att det där är nästan tvärtom jämfört med Arvidsjaur. Här har vi liksom, i princip har vi redan en marknad, men man vill kunna flyga in ännu fler människor dit. Till sist Trollhättan. Hur kommer de in här då? Ja, där ser man faktiskt att man har haft ett uppsving nu på senare tid, till exempel med flygfrakt och även viss drönarverksamhet, vilket är väldigt häftigt. Man ser att det finns vissa kapacitetsbegränsningar i Göteborgsregionen. Så här har Trollhättans flygplats fått ett uppsving. Tack vare framsynt arbete från flygplatserna. Så att det, man ser att det är lite oväntade puckar här emellanåt.
Och sen finns det troligtvis många fler här. Vi kan inte prata om riktigt alla ikväll. Sen här har vi en bild som jag har lånat från European Business Aviation Association. Och de här stora puckarna, de är tänkta att visa airline-flygplatser. Medan så små är tänkta att visa flygplatser som lättare affärsflyg kan åka till. De stämmer inte helt hundra med geografiskt, men ta den som en illustration på förhållandet. Så att tänk att vi ska åka till en godtycklig punkt ute i Europa från en godtycklig punkt i Sverige. Det fina med affärsflyg är att vi kan åka direkt från dit du ska till, eller från dit du ska åka från till dit du ska åka till. Och det här blir ju en direkt vinst, varför vi ser att de här små lila plupparna, de är ju avsevärt många fler än de stora. Och annars måste vi åka till en stor hubb och så går det en halv dag. Och vi kan ju ta ett exempel att man ska åka från någonstans i Mellansverige ner till mellersta, låt oss säga Polen. Ja, då ser man direkt här att ja, då måste vi från Sverige till kanske Frankfurt, Paris eller någonstans. Och sen måste vi ta oss vidare tillbaka. Så där går ju nästan en halv eller en hel arbetsdag innan man är framme. Och har man då ett tajt schema, ja, då kanske man inte hinner med så många affärer den veckan. Och då blir det kanske inte riktigt lika många, ja, i förlängning kanske arbetstillfällen i Sverige eller i Polen. Vad vet jag. Sen har vi några till aspekter vad det gäller infrastruktur. Och det är då, om vi nu tittar på begreppet beredskapsflygplatser som kom nu i samband med corona. Här gick ju regeringen framsynt in och skapade ett sätt att finansiera flygplatser som inte har trafikunderlag. Och då finns flygplatserna tillgängliga för ambulansflyg och de behov som samhället har. För tittar vi på annan typ av infrastruktur i landet, låt oss ta E4 som exempel. De har ju inget resultatkrav på sig att varje meter av E4 ska gå med vinst, va? Och så vidare. Så här kan man säga att här är en ganska logisk följd att varför ska en flygplats behöva gå med vinst, va? Andra gator i samhället, det är ju ingen som kollar om Sveavägen råkar gå med vinst, va? Det så kan man ju inte se det, va? Och jag tror vi alla faktiskt gillar att kunna, om vi nu blir sjuka en dag, att faktiskt kunna transportera, att få hjälp och kunna få en transport snabbt till ett större sjukhus om vi behöver en operation. Alltså i sammanhanget är det ganska små pengar som samhället behöver betala in till de här små flygplatserna. I och med att den största kostnaden redan är tagen och de är avskrivna. Sen finns det en till grej vad det gäller infrastruktur, det är alternativflygplatser. För en flygplats som är öppen och har en flygplatsprognos, den kan ju vi som flyger använda som alternativ. Det vet vi alla om som flyger, att vi måste alltid ha en plan B. Och när vi flyger till exempel till Stockholm Arlanda en kväll, är vi riktigt sent ute, då har Västerås stängt, Bromma har stängt. Så då måste vi ha bränsle att ta med oss. Vi måste ha bränsle för att åka till ett alternativ. Skavsta finns och dit kan vi åka. Och de har taft dygnet runt och det är jättebra, va? Om inte Skavsta skulle finnas som en alternativflygplats till oss, ja, vad skulle vi göra då? Ja, då måste vi ta med oss extra bränsle, för då måste vi kanske åka till Helsingfors, Oslo eller till Malmö. Eller till Göteborg. Och har vi mer bränsle med oss, ja, då måste vi ju bränna åt. Det kostar ju lite fuel också att ta med sig det. Så genom att ha Skavsta som en alternativflygplats, då minskar vi ju faktiskt våra bränslekostnader och därmed utsläpp. Så det finns vissa fördelar med att ha en flygplats tillgänglig. Vad har vi mer då? Jo, vi har GPS och EGNOS. EGNOS är ett förstärkningssystem som förbättrar satellitsignaler, va? Och vad är det som är så bra med det här då? Ja, om vi tittar på GPS och så, det är i USA, när jag började flyga 99, det är fasligt länge sedan, då flög jag i USA GPS Approacher och det gick jättebra. Man kan säga att nu, drygt 20 år senare, är vi ungefär där Kalifornien var i slutet på 90-talet. Så nu har vi sakta kommit till kapp här i Sverige, va? Det är min lilla pitch på det här, va? Men det som också är bra med det här, det är att vi har ju en enorm potential, va? Nästan alla flygplatser i Sverige har numera GPS Approacher, va? Men det här ger ju en fördel, för tittar vi på sista punkten här så ser vi att det här gör ju att flygplatserna nu sakta kan börja stänga ner NDB:er och ILS:er, va?
Det kommer att ta några år till och vi kommer att behöva ha ett antal ILS som backup. Men det här ökar ju effektiviteten. Så nu har vi det. Och då kommer vi in till det som är lite intressant här. Vad har det här då för bäring på affärsflyget, frågar sig då vän av ordning. Nu har vi pratat flygplatser här ganska länge. Jo, röda pilen säger att man kan göra en instrumentinflygning till en icke-instrumentbana. Ja, men kan man verkligen det? Det här låter väl farligt. Men då har vi lösningen till höger i den här bilden. För den här bilden visar vilket väderminimum man ska jobba med, lite beroende på vilken typ av bana vi har. Och tittar vi här så finns det instrument runway och så finns det två olika sorter. Har man en kategori 1-bana då kan man få gå ner till en beslutshöjd på 200 fot när man flyger sin ILS. Och har man en icke-instrumentbana då får man ett lite högre minima. Och EASA då, som är flygmyndigheten på Europanivå, de har då gjort en ganska schysst analys av det här. Och då har man sagt att om man har en icke-instrumentbana då finns det flera hinder runt omkring i omgivningen. Men man kanske kan hantera det här på ett sätt. Och hur hanterar vi det? Jo, då väljer vi ett högre minima. Så i det här läget måste vi välja det som kallas för ett circling minima. Och för den som då inte är riktigt lika insnöad som jag är det här, så om man nu har en bana och man ska in och landa, då betyder det att man måste ha ett minima som kanske ligger på 500-600 fot eller kanske 700 fot. Man måste ha ett minima som gör att man kan göra ett trafikvarv in och landa på flygplatsen. Men det här gör att man väldigt många banor i landet kan öppnas upp för instrumenttrafik. Har man i princip 1000 eller 1500 meter asfalt, då kan man faktiskt göra en instrumentflygprocedur till den banan. Och så kan man gå ner och landa där ändå i inte fullt så bra väder. Och man kan göra på ett säkert sätt också. Det här är nytt i princip från i år. I år började de här reglerna tillämpas. Så nu återstår liksom att ta hela vägen och det finns vissa hinder att övervinna vad det gäller flygplatser också. Men det här är en väldigt positiv utveckling. Och det här kan göra att det lätta affärsflyget faktiskt får ett mycket större nätverk av flygplatser. Så den här kartan vi tittade på nyss, va? Här skulle det kunna ploppa upp ännu fler flygplatser faktiskt på den bilden. Ja, nu har vi pratat nog om flygplatser. En massa asfalt och så är det bra, va? Nu ska vi titta på flygplan. Så, om vi nu ska ut och åka långt, då vill vi ju ha en rejäl flygmaskin, inte sant? Och här har vi ett stycke Falcon. Falcon tillverkar ett försvarligt antal anständiga affärsjetflygplan. Det här är en 7X. Och den här kan man åka långt med. Du kan åka i princip jorden runt med den här. Sen finns det Bombardier som också gör sina Global. Det här, på den här bilden är en Global 6000. Så det är ungefär samma segment av flygplan kan man säga. Och sen har vi också Gulfstream. Och det här är ju någonting som både vår svenska statsledning använder sig av. Vi använder motsvarande plan också för signalspaning. Så att här har vi ett litet urval av lite tyngre maskiner. Och nu är frågan, hur ser en sån här ut på insidan? Här har vi valt att ta den Falcon 6X. Det är den Falcon-maskinen som har störst rör. Och ungefär så här ser inredningen ut i den sett framifrån. Så den här bilden är tagen påtagligt långt fram i kabin, nere jämt vid bordet som man ser. Så där finns plats för att ta sig om man nu vill åka från ena sidan av Atlanten till den andra. Och det går ju även att bädda in en säng där så att man kan sova. Om vi tar ett exempel så ofta är det så att när man flyger tillbaka till Sverige från USA så gör man ju det under det som är svensk nattetid. Det är ju inte sällan att den kund som använder en sån här flygmaskin, de landar ner i Sverige på morgonkvisten och sen åker man in och jobbar direkt dagen efter. Alltså ett rent arbetsredskap, va? Man kan ju tycka att det här ser lite flådigt ut. Ja visst, det är fräscht, absolut, ingen snack. Men det här gör ju faktiskt att man sparar in väldigt mycket värdefull arbetstid.
För det vet ju alla som har flugit över Atlanten att man är ganska degig dagen efter, så att få kvalitetssömn i det här läget, det är ganska viktigt. Sen har vi ett exempel på en till flygmaskin, Gulfstream G5. Här är lite statistik. Det tror jag alla ni kan läsa själv här. Vi ser att det är en påtagligt mycket. Det man kan se är att gör man en kortare flygning, då behöver vi inte ha fullt så mycket startbana. Då klarar vi oss med lite kortare. Det är tack vare att vingen är väldigt stor. Ska vi åka långt däremot, då behöver vi lite längre. Sen här har vi ett exempel på en, låt oss kalla det för medium kära. Den här maskin, det är en Challenger T50. Det är en som vi använder oss av på EFS i Göteborg. Den har då inte riktigt fullt så lång räckvidd som de tidigare maskinerna, men vi kommer ändå en bra bit ner i arabvärlden som exempel, den typen av avstånd. Så tittar vi här. Så har vi ett exempel att vi kom hela vägen ner till Dubai. Det kan vi ta i ett svep från Sverige, inga konstigheter. Och sen har jag valt att ta med också våra Cessna Sovereign som vi har på EFS också. Och den kommer nästan lika långt. Och ni kan själv se statistiken där också på det. Väldigt fin maskin. Den har några år på nacken, men den har riktigt bra. Den kommer ner och upp på väldigt, väldigt många flygplatser. Ni ser att den klarar sig med en 1200 meters bana. Sen har vi några flygplan till här. Vi har på den nedre bilden till höger har vi en Cessna Citation. Nu går vi från stort till lite mindre. Och den maskinen nere till höger i bild, det är en sån som jag flyger till vardags. Det är en CJ3 Plus. Vi har Sovereignen nere till vänster. Och sen den övre bilden till höger, där har vi en, nu ska vi se, det är nog en Malibu Mirage där, va? Eller är det en TBM? Jag får passa på den. Den är faktiskt tagen på Island. Vi gjorde en ambulansflygning. Det var en transplantation, organtransport. Så då fick vi flyga till Island. Så då passade jag på att ta den här bilden när vi hade ett break innan läkarteamet kom tillbaka. Sen finns det ju en rad av tillverkare för den här typen av flygplan. Vi hinner tyvärr inte gå igenom alla ikväll. Hemskt ledsen. Men i princip alla flygplan kan vi självklart använda i den här typen av operation. Däremot så tänkte jag att vi ska titta på lite mer då hur det ser ut med en vanlig Citation. En Citation har ett lite mindre rör. Därmed blir ju kostnaden att ta sig omkring med den också något lägre. Så har ni en till statistikhög här. Syns den? Ja, den syns hyfsat. Så med den här kärnan kan vi ta i princip 6 passagerare. 7 en vacker dag. Lite beroende på hur långt vi vill åka. Och sen har vi också då en M2, en Citation M2 uppe till vänster. Så det är i princip samma rör, men något kortare. Så den passar bättre. Den tar upp till 4 passagerare. Ja, den kan ta 5 om man åker lite kortare sträckor. Så att de här maskinerna funkar ju bra för sådana här 2 timmars turer. Om man ska till London, Paris eller någonting i den stilen. Man kan åka ner till Medelhavet också. Inredning, en CJ3 ser ut på det här sättet. Så har man ganska gott om plats. Visst, lastar man upp med 6 persar, då är det inte riktigt lika gott om plats. Men det räcker och blir över. Och vänder vi blicken och tittar framåt, då ser det troligtvis ut på det här sättet. Hur går det då till om man ska ut och åka med en sån här affärsjet? Ja, man kan ju antingen hyra in sig, eller så kan man också köpa hos brokers och så vidare, va?
eller så kontaktar man ett flygbolag direkt. Och när jag pratar om affärsflyg i Europa, då kan jag faktiskt inte göra det utan att prata om NetJets. För NetJets är den största affärsjetoperatören i Europa i princip. De är, har hur många flygplan som helst, allt från lite mindre flygplan som den här maskinen upp till de största långhållmaskinerna som jag nämnde för ett litet tag sedan. Och där kan man köpa allt från att man köper styckpris enstaka resor till att man köper klippkort. Att man köper ett stort paket, va? De har olika sätt att sälja in det här, lite beroende på vad kunden har för behov. Sen tänkte jag att jag ska göra en jämförelse. Vi måste ju ställa de här olika flygbolagen i relation till varandra, va? Man måste alltid benchmarka mot något. Och här har jag tagit fram nu några olika flygbolag. Vi har EasyJet, första kolumnen, antal anställda, ja, knappt 15 000. Vi har Ryanair, vi har Lufthansa och vi har SAS. Och sen har vi EFS där jag är. Vi ser att det inte är så många, va? Vi är i storleksordningen 50 anställda. Men nu är det så att vi ska kolla på hur många destinationer opererar vi från. För vi sa ju att fördelen med affärsjet är att vi kan flyga till många olika destinationer. Hur tror ni det ser ut? Så här ser det ut nu. Så tittar vi längst till höger där vi har EFS så ser vi att vi har faktiskt flera destinationer än i princip alla de här andra. De här siffrorna gör inget extremt anspråk på att vara vetenskapliga. Det där ändrar sig ju från vecka till vecka hur många destinationer ett bolag har. Just för EFS så gäller de här siffrorna 2022. Men vi ser att, ska man vara lite krass där, så när vi flyger affärsjet, då öppnar vi nästan upp en ny flyglinje varje gång vi flyger. Jag överdriver lite lätt här, men vi har alltså en väldigt diversifierad operation. Vi flyger ofta till olika flygplatser. Och för mig då som pilot i den här verksamheten är det ju väldigt nyttigt. Men det ställer också stora krav på att man får förbereda sig ordentligt. Det är ju jätteviktigt att man sätter sig in i det här innan man åker. Så då börjar vi komma till slutet av dagens övning. Vi ska titta på ett uppdrag, ett standarduppdrag. Hur går det till en dag på jobbet? Och jag har för enkelhetens skull sagt att vi gör några saker dagen innan. Vi börjar med grovplanering. Vi tittar på vart ska vi, vad har vi för typer av inflygningar, hur ser det ut i området, vad är det för väder. Ibland börjar ju de här förberedelserna ett antal dagar innan. Så att allting i princip är klart dagen innan. Ofta om vi inte är ute på något annat dagen innan, då kanske man åker ut och förbereder och tankar upp flygplanet och ser att allt är klart. Och i det här fallet var det en morgontur. Vi ska ner någonstans till kontinenten på Europa, så att vi kommer att påbörja den här arbetsdagen tidigt. Det är att vi måste vara på plats ute vid flygplatsen mellan 5 och 6 på morgon. Så för våran kund har beställt avgång klockan 7. Så det är det. 6:15, då kommer våra passagerare. Och då har vi sett till att förbereda allting. Då är catering ombord. Vad tror ni förresten att en arbetsdag på jobbet börjar med när man kommer dit klockan 5 eller 6 på morgon? Är det någon som har någon gissning? Vad börjar vi att jobba med direkt när vi kommer till jobbet, tror ni? Exakt. Always. Så är det alltid när man är på jobbet. Så det gör vi här också. Det är bara att brygga kaffet, både till oss själva och till våra kunder. Inga konstigheter. Sen gör vi vår flygning. Vi kommer fram till vart det nu må vara. Det kanske är nere i Österrike eller det är i Paris eller vart det nu kan tänkas vara. Och i det här fallet har vår kund bestämt att vi ska åka tillbaka på kvällen. Och i det här fallet då kommer vi att packa i ordning vår flygmaskin, sätta på kåpor, vi tankar upp den, gör allting klart. Och sen åker vi till ett hotell och så har vi vilotid. Och i och med att det var en tidig morgon så går vi troligtvis och lägger oss och sover. Och för att ta ikapp lite, för vi har ju någonting att göra på kvällen. Och sen ska vi hem. Och i det här fallet så säger vi att vi åker hem klockan 6, men det kan ju lika gärna vara att man åker hem ett par timmar senare. Det beror ju på vad som är att göra för våra kunder. Och här har vi 3 bilder också. Kan passa på att nämna det. Den översta, då är vi Dundee i Skottland. Nere i mellanbilden här visar standardcockpiten i de flygplan jag flyger. Vi har något som heter Synthetic Vision i flygplanet. Det vill säga att det är en fejkbild från databasen som visar ungefär hur terrängen ser ut. Så man får en schysst
uppfattning, alltså på engelska situation awareness. Hur ser det ut då? Så här på den här bilden ser man att det är lite bergig terräng. Jag har med flyg tagit en bild från när vi har flugit över Alperna. Sen om vi tittar på den nedersta bilden så är det ju en till variant där. Och där ser man att det i princip ser ut som radarbilden på TV som TV-meteorologen visar. Och det fina med de här små maskinerna som vi har, det är ju förutom en riktig väderradar vi har som tittar fram rakt framför oss, som grejar vädret på lite nära avstånd, så har vi faktiskt satellituppkoppling. Så förutom det här standardmässiga att man kan ringa med satellittelefon och kanske internet och sånt, så tankar vi ju ner aktuella radarbilder direkt också via satellit. Så vi har en väldigt bra uppfattning om hur väder och vind ser ut runt omkring oss. Sen går resan vidare. Nu är vi på hemväg. Jag kunde inte låta bli att ta den här bilden. Är det någon här i publiken som kan lista ut var den är tagen? Yes, sir. Det är Malmö, Köpenhamn. Jag repeterar här för mikrofonen också. Den här är tagen på nordlig kurs. Jag skulle säga över Bornholm eller ja, det är lite längre norrut, det kanske är Ronneby någonting. Men här ser man alltså Skåne och så Malmö och Köpenhamn bortåt. Jag kunde inte låta bli att ta ett kort. Det här fotot kräver ingen avancerad utrustning utan det funkade bra med en helt vanlig mobilkamera faktiskt. Jag kan tillägga att det var månsken, det hjälpte nog till lite. Och jag har för mig att det var frost också så att det blev lite ljusare. Sen börjar dagen närma sig sitt slut. Så längst ner till vänster här då har vi rullat in flygmaskin. Det är lite dagg på den efteråt. Och, ja. Sen måste ju någon göra i ordning den så att den är fit for flight nästa dag. Så av en händelse så är den dammsugare där. Eller det var till och med en matttvätt tror jag. Sen hade vi en annan dag med fint månsken. Och... hör och häpna, nu har vi kommit hem, nu har vi landat och nu är det dags att ta kväll. Så nu är det tid över för frågor. Just det. En fråga kan ju vara, det här låter dyrt. Det är klart att man sparar pengar genom att man sparar tid. Men säg en tur som du nämnde från... Jönköping till Arvidsjaur om man hyr en kärra, vad ligger det för prisväg? Ja du, det är, jag är själv inte involverad så mycket i salesbitarna, men det kan nog vara att om vi räknar, ja du kan nog räkna med en strax under 100 000 tror jag man kan komma ner på. Det kan nog bli lite billigare än så också, lite beroende på hur länge du ska stanna och den typen av grejer. Och framkörningsavgift och sådana saker. Det är inklusive moms då. Ja, just det. Precis. Det är väl där om vi är uppe på 100 eller inte då. Hörrni, har ni några frågor nu som ni vill ställa? Upp med handen. Vi börjar här borta. Ja, hur många timmar tror du det flygs i Sverige med affärsjet? Oh, det är... den vågar inte jag svara på. För i branschorganisationerna är inte alla med. Men så den har jag faktiskt, den får jag passa på faktiskt. Mellan tummen och pekfingret kanske. Ja, men vad kan vi säga? Det är lite lurt det där faktiskt. Så att det är, men det har flugits, man kan säga så här att det har flugits mycket de sista åren. Så det handlar nog om en, kan det vara en 10 000-tal timmar eller 10 000 timmar i alla fall. Men jag ska inte svära på det. En killgissning kan vara dumt att göra. Så att, Vi har en fråga här längst bak också. Ja. Jag var lite nyfiken på de stora utmaningarna till exempel med en sån här resa som du nu gick igenom. Mm. Absolut. Bra fråga. De stora utmaningarna, ja, om man tänker sig som så, det är ju dels så kan det ju vara väder och dels så kan det vara alternativplanering också. Väder på sommaren, ja, då har vi åska, det är inga konstigheter. Men det man kan behöva titta på, det är att vi ofta åker på udda tider. Då har du kanske inte tillgänglig taffarometer före start. Så då måste vi kanske åka med två alternativ. Och startar vi klockan till exempel 6 på morgon svensk tid, då är ju tiden i England kanske 5 på morgon. Då har inte flygplatsen öppnat.
Och då har vi ett dilemma, för då måste vi ju egentligen skicka en färdplan med alternativ som är lagliga, det vill säga flygplatser som är öppna. Men dilemmat är ju att de här alternativflygplatserna, det är ju inte dit kunden vill. Så länge vädret är bra, då kommer det ju inte vara ett problem. Men om vädret är marginellt, då får man ju tänka till. Och det är ju där förberedelserna, liksom dagen eller dagarna innan, kommer in. Va? Sen är det också en utmaning. Det är om man flyger på marginella fält. Om man tänker sig det som jag nämnde, att vi flyger till väldigt många olika flygplatser. Va? Jämför med SAS och Lufthansa och de här, så vi flyger till minst lika många flygplatser, men vi är betydligt färre piloter. Så vi kommer att flyga till väldigt många fler flygplatser. Va? Det är väldigt mycket ny information. Så det gäller ju att, så att säga, se till att briefa sig själv och verkligen göra det på ett strukturerat sätt innan, så att man är väl förberedd när man väl kommer fram. För det är också, jämfört med de här jätteflygplatserna, så ofta är de här småflygplatserna, det är de som är tuffast att operera på. Om man tar som exempel där i England, kan det vara väldigt mycket VFR-trafik där man kommer indundrande med någon sån här jet. Det gäller att man tänker till så man har tagit ner farten innan, så man har tid att titta ut för annan trafik. I Frankrike, där kan man ha problem om man kommer till mindre flygplats, att alla som är för frekvensen snackar franska. Alla. Man har ingen aning alls om vad som händer på det där flygfältet, förutom att man själv är här och här är jag. Så det kan vara en spännande grej. Pratar vi flygning till Alperna, så har vi också de här flygplatserna som ligger mitt i Alperna. Där har vi väldigt, väldigt höga väderkrav. Där kanske det inte får finnas några moln på under 8 eller under 10-15 000 fot. Så dit kanske vi bara kan flyga in om det är fint väder. Så där har vi några olika, där har vi några utmaningar i alla fall. Var det svar på frågan? Jag har en fråga här. I USA så går affärsflyget före och tankar biojet, det vill säga sustainable aviation fuel. Är det likadant i Sverige att kunderna efterfrågar att flyga med biojet inblandat? Ja, jag har själv inte så mycket direktkontakt med kunderna vad det gäller de här bitarna. Men jag vet att vi köper i alla fall in den typen av fuel också. Så att vi jobbar tillsammans med Fly Green Fund. Så det är inte så att vi kanske alltid direkt tankar i det, för det finns inte alltid tillgängligt. Men att vi köper motsvarande mängd fast lite närmare där faktiskt just det bränslet tillverkas. För det är i princip så man kan jobba i dagsläget med de här frågorna. Affärsflyget som sådant, är det en ökande trend eller en minskande trend? Och då ställer jag frågan utifrån lite flygskam. Och förr hade ju företagen egna flygplan i större utsträckning än vad man har idag, tror jag. Men min fråga, du som har koll på läget. Ja, jag skulle nog inte säga att det är alltså jag tror snarare att det har blivit så att alltså tack vare corona, eller tack vare, tyvärr, alltså på grund av corona, så tror jag det är en del som, framförallt om man kanske är lite äldre, då har man kanske inte varit så sugen att sätta sig i en tub med 200 andra personer. Så att de sista åren har, om vi bortser från covid-nedstängningarna, har varit helt okej. Det är väl så man kan säga. Sen är alltid frågan, vart tar det vägen? Va? Nu är det konjunktur och andra saker. Va? Men överlag så troligtvis är det så att det är några som har upptäckt att man kan resa på det här sättet. Så att säga. Så att det är nog, jag skulle inte säga att det är någon, just nu någon större nedåtgående trend, men det är svårt att säga. Jag sitter själv inte nära de besluten. Här har vi en fråga till. Det finns en 1500-2000 propellerplan registrerade i Sverige. Hur många sådana här med blåslampa finns det? Ja, precis. Det är en väldigt bra fråga, och alla är ju inte heller registrerade i Sverige, va? Utan tar man NetJets till exempel, de har ju valt att lägga alla flygplan ner i jag fritt från minnet är de registrerade i Tjeckien. Så det finns en olika, va? Men trenden i Sverige nu, om man tittar på flygplan generellt, har ju varit att många flygbolag, om vi pratar stora bolag, de har ju valt att registrera dem utomlands, va? Just för att kostnaderna i Sverige är för höga. Däremot, jag har inget exakt nummer här och nu, va? Den statistiken har jag inte grottat ner mig.
Vi pratar om affärsflyg. Hur många är det som flyger privat, bokar privat ditt plan till exempel? Hur menar du då att det... Alltså privatpersoner som bokar affärsflyg. Aha, du menar så. Ja, det är nog, alltså grejen är så att vi frågar ju aldrig någon så att säga exakt. Alltså var och en, de bestämmer ju liksom själva vad de vill göra, va? Men jag skulle nog tro att det är företag i de allra flesta fallen, va? Så att säga, det är ju det. Däremot så, som sagt, alltså jag låter ju kunderna ha en, alltså vi vill ju ha en hälsosam distans till kunden, och det ingår ju i konceptet att jag kommer inte gå in och fråga en kund, vad ska du göra där? Vill de berätta det, fair enough, då kommer jag självklart, så stämmer man av det. Men så det är det jag skulle säga. Uppföljning här. Det kostar ju ganska mycket att flyga, men det kan ju kosta mycket att flyga annars också. Om man är ett gäng till exempel, kan det löna sig? Att det inte blir mycket dyrare att boka ditt plan till exempel? Säg så här, jag skulle nog säga att det är nog svårt. Alltså, säg så här, om man jämför, man tar för att återanknyta också till Lars Christers fråga där. De kunder som tidigare har åkt business eller kanske till och med first class med Lufthansa eller något sånt där. De som har köpt sådana här superdyra reguljärflygbiljetter. Där kanske inte prisskillnaden är så mycket högre att åka. Å andra sidan, så ja, alltså vill man åka över Atlanten eller ner till Paris, det är troligtvis ett rejält snäpp dyrare, ja. Men å andra sidan, lastar du upp kärran till max, självklart får du ju ner. Det beror väldigt mycket på hur du fyller flygmaskinen. Va? Fyller man våran C3 med 6 personer, självklart får man ju en lägre kilometerpris, så att säga. Men ja, det är svårt att räkna hem det tror jag nog. Det är en premium, det är dyrt liksom. Det är påtagligt dyrt redan från början. Men händer det att ni säljer biljetter till enstaka passagerare för att fylla upp planet? Jag tror inte att vi gör det. Det finns ju tjänster på nätet där man lägger upp till enstaka passagerare, så att säga. Men i vårt koncept ingår att när man väl köper en resa, då köper man hela flygmaskinen. Hur ser det på utvecklingen av GPS-VAS-inflygningar? Det är ju så att nästan varje sjukhus av storlek i alla fall har ju en sån procedur där man inte har någon tornverksamhet, ingen räddningstjänst. Man landar i och för sig på ett sjukhus. Men det verkar väldigt trögt nu att få GPS-VAS-inflygningar till, i alla fall till flygfält som inte har trafikledning. Ja, precis så. Och det där är ju en grej. Det som är intressant nu, att typ för en månad sedan eller då kom Transportstyrelsen ut med ett beslut där man sa som inriktning. Det har ju varit väldigt trögt, jag håller med dig i det. Men man kom ut med ett beslut väldigt nyligen där man sa att man just hade tänkt sig att tillåta inflygning till flygplatser där flygtrafikledningen inte är öppen. Man har det som ett inriktningsbeslut, och så ska man köra ett projekt nu under kommande år där man ska titta på regelverksramar och annat för att se hur man kan skapa möjligheter för det på ett vettigt sätt. Så där får jag säga att man får nog ha lite tålamod, och om man ska rikta en uppmaning till KSAK och våra egna organisationer är att här får vi kavla upp ärmarna nu och prata med myndigheten så att det blir bra. Vi får kommentar från KSAK. Kommentar från KSAK. Väldigt bra frågeställning, och jag vill bara bekräfta att KSAK arbetar med den frågan med Luftfartsverket och Transportstyrelsen, och det är en oerhört viktig del för att vi ska ha tillgänglighet och flygsäkerhet. Hur skulle vi klara oss utan KSAK? Det jobbar. Här var en fråga till. Jag tänkte den här maskinen som du visar här, så du flyger, den flyger man väl ofta i USA, single pilot. Hur mycket gör man det i Europa? Det förekommer, ja, absolut. Och regelverket tillåter att man flyger en single pilot. Då handlar det ofta om en ägare till exempel, va? Eller om en ägare har en pilot anställd. Va?
Däremot så vill ju de flesta vill ju faktiskt ha två piloter och ombord ändå, så att säga. Men det förekommer, men jag har inga exakta siffror på hur ofta det förekommer, så att säga, men det finns. Och vi skulle kunna göra det också. Däremot finns det någonting som heter försäkring. Och försäkringsbolagen, de ser ju en högre risk i om man kör en pilot istället för två. Så att det är där i kanske det hamnar, att det kanske prisbilden att ha en extra pilot kanske inte är så mycket dyrare än extra försäkringskostnaden. Arne? Hej på dig. Det här är inte direkt affärsflyg, men indirekt. Du är ju väldigt engagerad i SBU och även för Transportstyrelsen. När du ser de som lär sig och de som blir så småningom färdiga, kan du säga hur många procent är det då som är helt privata och inte tänker satsa på ett exempelvis flygbolag i någon form? Ja, just det. Man kan säga att om vi pratar om just på SPU till exempel, där har vi ju jobbat, där har vi ju haft traditionellt sett haft en inriktas mot det kundsegmentet av så att säga ungdomar som är i alla fall yngre än mig, men där vi har siktat in oss på just trafikflygarutbildning. Så där har vi en ganska hög andel som riktar in sig på det. Men sen finns det också de som väljer att gå flygklubbsvägen också, att man tar ett PPL först och sen går vidare med CPL och instrumentbevis och alltihopa. Men det är väldigt svårt att säga exakt vad andelen ligger på. Det jag kan säga det är, i den verksamhet jag är närmast, där är det ju de allra flesta, så att säga, de går ju vidare mot någon form av yrkesutbildning, någon form av CPL, oavsett om man är flyglärare eller drar reklamsläp eller vad man nu, om man jobbar med fotoflyg eller geologiska undersökningar. Så att säga, så där har vi väldigt mycket. Sen har vi några privatflygare då som kommer in och kompletterar med ett IFR-bevis. Så att säga, så det är ju där, det är där vi ligger. Ja, mina vänner, det var väldigt spännande det här. Tack så jättemycket, Martin. Tack. Vi från KSAK och DM, vi tackar dig förstås väldigt starkt. Jag har inget föreläsarharvode, men vi har en liten butell här. Det är ett vackert rött vin som jag inte ska säga vad det heter, men det är ett rött flygplan på det. Oj då. Varsågod. Man får tacka. Tack så jättemycket. Tack. Och därmed, mina vänner, avslutar vi kvällens föredrag. Vi ska bara säga att den 26 april har vi föredrag igen här på museet. Då är det Mikael Skarvik som pratar om lätta helikoptrar. Det är väldigt spännande och aktuellt ämne. Tack för ikväll och på återseende.